välkommen till en ny video. Så idag tänkte jag då berätta om lite saker som jag gjorde när jag var liten. Så vi kan börja med att visa en video från när jag var liten. Det var efter olyckan. Så den videon ser ut så här. Då är en taj. Jo då, titta. Oj, det är bara bakdelen kvar. Så här kan nog försöka gå. Orkar du? Orkar du? Öppna hytten. Ska jag öppna hytten? Vad gör du? Och där var vi nu slut. Så så lät jag när jag var liten och när jag gick efter olyckan, när jag gick ut från in. Som man såg där, eller som vad jag uppfattade som, så var jag väldigt envis. Så man såg där att jag fastnade och jag gav mig inte, vilket är väldigt bra. För att jag är där jag är idag, det är ju tack vare att man inte har gett sig. Och att man alltid har haft föräldrar och sånt, alltså folk som har funnits där. Och en annan sak, det var att när jag var liten så hade jag en snuttefilt som hette Lilla Täcket. Och Lilla Täcket var rosa, sen hade jag blå och lite stora täcke. Lilla Täcket, det var ett docktäcke egentligen som jag hade tagit. Jag ville alltid kolla på Byggare Bob, som jag också kallade Bibba Bob. Jag ville se Bibba Bob. Sen älskade jag att leka busschaufför. Jag skulle ha blåa byxor, vit skjorta och röd slips. Och jag åkte runt i en buss, en riktig buss då, för mammas dåvarande kille var busschaufför. Så jag åkte runt i den bussen och lekte busschaufför.
Så hej hej, var ska du? Sånt så som en busschaufför ska. Jag gillade att åka skateboard, vilket kanske är svårt att föreställa sig, men innan olyckan så åkte jag väldigt mycket skateboard. Jag skulle också bygga väldigt mycket saker, alltså jag skulle bygga torn, jag skulle bygga med Lego, jag skulle bygga ihop saker. Innan jag skulle lägga mig varje kväll så ville jag alltid ha något som kallas näsigus. Det är sån när man tar näsan så. Det ville jag alltid ha när jag skulle lägga mig nu. Och jag gillade Per Gessle när jag var liten nu. Och jag sa en gång att jag skulle bli den nya Per Gessle. Och ni vet ett sånt Emil-gevär, någon annan som bysse typ. Så stod jag och spelade på till Per Gessle. Och så stod jag och sa då att jag skulle bli den nya Per Gessle. Varför jag kollar dit är för att jag har saker ni har skrivit där. Och det kanske är störigt, men jag har så jag inte ska glömma något där. Och sen en liten rolig sak, det är då att som jag tror ni har väntat på, det är att jag gick in naken i Färjestad supportershop och skrek AIK, och sen blev jag utslängd därifrån. Och detta var alltså innan jag var 3 år. Så är det. Jag hade massvis med gosedjur. Jag älskade gosedjur. Jag skulle ha nya gosedjur hela tiden. Och varenda en skulle ligga i sängen när jag skulle sova. Och alla hade namn. Och det värsta var nog att jag visste exakt var varenda är. Alltså jag kunde inte sova om inte alla låg i sängen. Och jag frågade efter varenda en. Fråga efter varenda namn, apan Cliff, bla bla, alltså alla namn. När olyckan hade hänt så ville jag ha kateter. Alltså de sa att jag skulle ha kateter för att jag inte skulle kunna kissa själv. För att de trodde att jag skulle kunna sitta och hålla mig eller så. Känna av när jag var kissig, utan det bara skulle komma. Och till en början, då sa jag, alltså efter olyckan, så sa jag inte att jag måste gå på toa. Utan jag sa, bortom. Så då var jag tvungen att gå på toa. Då sa jag, bortom. Nästa sak, det är att jag kallade ketchup för uppa. Jag kallade traktor för klacktåda. Hur får man en sten? Klacktåda. Jaja. En rolig sak också, det är att jag sågade sönder frigolit med en låtsasug som jag fick av min halvsyster då, eller min syster eller mina syskons pappa. Jag fick friolit, så hade jag sågat sönder det. Och det försvann inte, jag hade sågat sönder det. Man kunde hitta små friolitbitar lite överallt hur lång tid efter som helst. Det är rätt sjukt faktiskt. Att en friolitbit du sågat sönder bara blir så små bitar och sen kan du hitta det överallt. En annan sak, det var att när jag sov i hennes rum då, så smög jag alltid upp i hennes säng på natten. Hon märkte ingenting. Jag smög upp i hennes säng. Sen vaknade hon med att jag var där. Jag gillade sparkcykel med, och jag skulle ha den överallt. Jag lämnade den inte någonstans. Här kommer om apan Cliff. Man kan säga så, den fick ett eget liv. För den fick en rullstol, den fick kläder och allt sånt. Jag tar verkligen hand om den. Det finns ett blogginlägg om det. Alltså, hur sjukt är det? Man är en docka eller ett gosedjur. Men jag döper den och sen tar jag hand om den som ett riktigt barn. Skriver blogginlägg om den. Det är rätt roligt det. Och det har ju med nästa sak jag har nu. För jag levde mig alltid in i lekar. Alltid. Som när min syster skulle leka hund. Hon fick vara det hela dagen. Hela dagen. Ja, jag gav man det. Hon fick ha en sån hunddräkt och sen fick hon krypa under där och leka hund. Jag tillät den inte något annat. Så taskig brossa man har varit egentligen. Sorry, nu i efterhand så tänker man fan. Fan vad taskigt. Bara tvinga min syster att leka hund. Jag hade tagit färg och så ritade jag på väggen. Vi bodde då i en lägenhet, så det var inte vårt eget hus, utan vi hyrde en lägenhet. Så det får man inte. Så när mamma kommer in så blir hon arg. Hon vill skälla på mig. Och jag säger, men mamma, det står ju jag älskar dig. Jag var väldigt liten nu, så ja. Kan man bli sår då, eller vad? Hur hade ni reagerat om ni hade kommit in och gjort barn eller någon hade skrivit eller ritat på väggen och sen, men mamma, det står ju jag älskar dig. Och när jag var liten, då var jag väldigt mycket hos min farmor och farfar. Jag kallade farmor för marmor. Och sen, jag gillade att diska med. Så jag kunde säga så, marmor, jag vill dissa, jag dissar med mycket mum. Allt för denna videon, så jag hoppas du har gillat den. Glöm inte kommentera, prenumerera och dela min kanal om ni vill se mer.
Tänk på att nästa vecka så börjar min vloggvecka. Hur roligt är inte det? Glöm inte att kolla på det. Nu kommer en video varje dag. En vecka. Ni får följa med mig till bland annat Göteborg. Och då ser jag på Liseberg. Väldigt roligt. Så glöm inte att gilla, prenumerera. Följ mina sociala medier. Skriv vad nästa dagens fråga. Så dagens fråga. Den är: vad gillar du att göra på din fritid? Och vad jag gillar att göra på min fritid är att träna. Jag gillar att laga mat. Jag gillar musik. Jag gillar att kolla film. Alltså jag gillar jättemycket. Det roligaste är ju att filma, redigera och musik. Jag gillar den biten. Så lite sådana grejer. Men annars är det att laga mat och sånt. Det gillar jag att göra. Så vad gillar ni att göra på er fritid? Kommentera ner den. Det hade varit roligt att veta. Tack för att ni har tittat. Ha det bäst. Så ses vi i nästa video.